Larsen i första led. Vi ser väl Björn Terje Hägeli och Jon Erik Renor i andra. Marcus Norman, Marcus Håkon Markusen i tredje. I den andra ser vi Evertsson, Jocke Larsson i första. Pontus Bjur, Linus Holmen i andra. Andreas Sandberg, Lasse Englund i tredje. Så ser semifinalerna i supernationella ut. Ja, nu är det då den här mannen ifrån publiken som är ute och åker och allt det här stämmer. Och det ska den väl göra. Då ska han få en åktur. Jag hoppas nu att han stannar här nere sen. Så ska vi få prata lite grann med honom. Och titta. En normal bil där har snurrat, men icke. Utan man ger bara kuppan på så att säga och då drar den sig runt. Och här bjuds han på en ordentlig åktur. Han suttit och tittat på rallycross fram till nu, den där mannen. Och så får han åka med en superkarbil, en av de värsta kanske då. Men de här är ju det. Vad han ska tycka och tänka. Vad fjolligt det ser ut de som åker där nere. De man får åka inne och känna hur fort det här går. Och accelerationen mellan böjarna här. Från nästan stillastående vissa hårnålar och upp till kanske 100 km bara på ett par meter. Ja, det är ruggigt helt enkelt. Nu får han åka lite svänga runt här också. Så att han törs inte kliva ut en gång. Då hoppas jag att Anton...